Här sitter jag tillsammans med Britt och Anna på Stadsmissionens äldrecenter på Kungsholmen i Stockholm. Och jag undrar, kommer ni ofta hit? Ungefär 2 gånger i veckan. Det beror på lite dagsschemat. Men det är jättebra här. Och du, Anna? Ja, jag kommer nog 3-4. Varför kommer ni hit? Ja, dels är det ett väldigt bra pris. God mat. Och så träffar man en granne, Anna här till exempel. Och andra människor, man pratar och hälsar. Och det är väldigt bra för oss som bor som är ensamma. Ni har på senare år sett en ganska stor ökning av besöken hit till äldrecentret. Kan du berätta lite om det? Ja, det stämmer. Vi har sett en ökning på, nu ska vi se, 2013 så tror vi hade 3 000, 2014 8 000, 2015 12 000 besök. Och i år tror vi att om det fortsätter i den här takten så kommer vi nog landa närmare 14 000 besök under året. Vad beror det på? Svårt att säga. Jag tror att det beror på en mängd faktorer. Bland annat tror jag helt enkelt att vi har ett gott renommé. Det är enkelt att ta sig hit. Vi tror också att det beror på att man kan få en billig måltid serverad här. 20 kronor eller gratis om man inte har råd. Och det sätter vi i samband med vad vi tror är en ökande fattigdom bland äldre helt enkelt. Det är svårare att få ekonomin att gå ihop. Har ni kommit hit länge? Cirka 1 år. Blir det lite mindre på sommaren eller blir det lika ofta? Nej, det är likadant. Men i dagarna så är det lite folk, för det är efter midsommar. Annars brukar det vara ganska fullt här. Men idag är det färre. Men sen blir det fullt igen. Så hur många brukar det vara här? De här borden brukar vara fulla. Och alla dem. Så det är många. Det är jättemånga. Det var ju 6 här. 6, 12, 18. Ja, det är väldigt mycket.